Dann na. Han går undan. Och om han inte gör det så är det för att han är nyfiken. Han har ju... Hej! Hej! Och så om du bara går tillbaka där igen. Så han ville ta dig någonting. Så han kan titta på det. Han bryr sig inte om dig. Nej. Nej, du går ju. Du går ju. Vi ser om Atos. Still. Thank you.
Varsågod. Du kan gå lite med honom och börja förbi henne. Måste liksom nästan hunden av ren automatik att det måste bara fixas under promenader och sådär för att... Precis.